Come on.
Tusen tack. Idag har vi Torbjörn med oss här på innan. En applåd för Torbjörn. Kunderna med oss idag. Du spelar med Stig Månsen. Men vi har några fler låtar, eller? Ja, men det har vi faktiskt. Oj, vad har vi på tur? Cut it out. Det börjar Johannes. Vi ser Johannes har alltid problem med att komma ihåg det här riktigt. Vi har bara spelat i 4 år. För att se om man kommer ihåg det här. Eller så att börja. Ja. Han försöker. Släppte vi maj här, ja. Ja, precis. Då blir det åka av. Ja. Oh,
Oj, vad kul det var. Ja, så kul. Det är så kul. Sommarshöjdpunkt. Va? Sommarshöjdpunkt eller vad ska jag säga? Ja, det är sommarens höjdpunkt. Har det bra med dig nu eller? Det går bra. Bullseye eller? Bullseye. Ja. Gillar man dark så måste man ha en låt som heter Bullseye. Så vi presenterar en kompis till oss som ska komma ut här på scenen. Han spelar i en grupp, det är lite av mina idoler, de heter Sapphire. En applåd för Tobbe Jansson. Kom här Tobbe. Men Tobbe är inte bara en otrolig sångare. Han är ju även en otrolig fotograf. Och det är sällan vi spelar för så här mycket folk. Så innan låten, sista låten, så kommer vi ta en publikbild. Så kom fram här och så upp med händerna. Så tar vi en publikbild tillsammans med dig. Så han fotar här utav Tobbe. Nu har Tanja något att berätta här också. Ja, då har vi kommit fram till våran sista låt då. Shadow Man, som också är namnet på vår senaste EP. Där min farfar och pappas pappa då prider albumomslaget. Och han står ju där, farfar. Ni ser ju.
Det finns så många fina Yearning-tröjor där. Det finns även Yearning för Distortion t-shirt. Det är ju farfar i 20-årsåldern på t-shirt där, men han är ju lika snygg idag, så att... Och de går att köpa sen om man vill, men nu kör vi la... Tanja kommer ju stå där direkt efter gigget och kränga några t-shirt. Ja, det ska jag göra. Då så, nu kör vi Shadowman. Underbart, underbart.